Hej! Idag tänkte jag visa er ett enkelt tips på hur man kan göra ett väldigt skönt värmeelement när man är ute i skogen. Det kan vara väldigt skönt om man är lite kylig på, man kanske frusen av sig. Man ska lägga sig i sovsäcken. Eller om man vet om att det kanske blir lite kallare än vad sovsäcken egentligen klarar av. Eller om man helt enkelt vill ha ett lite extra gött. Då tar man en plastflaska som tål kokhett vatten. Det är väldigt, väldigt viktigt. Nalgenflaskorna tål att du häller kokande vatten i dem. Det är av yttersta vikt, annars kan det gå illa. Så du kokar alltså helt sonika vatten, fyller på i flaskan. Då blir flaskan väldigt, väldigt varm. Det skulle inte funka att lägga ner den som den är. Det du gör är att du tar en tjock strumpa, trär på flaskan, så får du lagom värme. Nu blir den jättegosig och lagom varm, det går att hålla i den. Och då placerar du den helt enkelt på det ställe där du fryser som mest i sovsäcken. Oftast kanske vid ryggen, nere vid fötterna eller vid benen. Fryser du ännu mer kan du ha två stycken. Placera dem på de ställena där du vill. Och det är så skönt, jag lovar. Jag gör det alltid till mina barn när vi är ute på senhösten eller tidig vår. Framförallt till dottern som är lite frusen av sig. Hon sover som en stock sen när hon får de här. Det är jätteskönt. Och på morgonen, om man skulle vakna lite senare på natten, så har den ju självklart svalnat av lite. Det man kan göra då, för att få ytterligare lite mer värme, tar man helt sonika av strumpan igen. Och då värmer den ytterligare några timmar. Då är det bara att du lägger den som den är. Sen när man vaknar så har du ju faktiskt lite fesiumet vatten som kan vara rätt gött att dricka på morgonen om man är lite frusen. Och sen är det bara att göra om igen natten efter. Ett väldigt bra tips för att få det lite extra lyxigt när man, om man är lite frusen av sig i sovsäcken. Tack för mig!